kan det komma typ bara och typ gå sådär ner med huvudet. Låt den komma närmare. Ännu närmare. Nästan. Så stå still där. Ner med huvudet nu då. Jävlar vad stor de nu. Det går ju ner i huvudet. Gå till mamma. Nej du, kommer den att attackera oss. Här har vi mamman som ligger och sover. Ja du, hon vaktar. Hon vaktar på ägg. Till hon. Jag fick med det. Jag fick med det. Jag var med det. Jag ser. Jag har fått sån där Gustav-ryck nu. Det tar till 2 minuter, sen orkar jag inte spela in längre. Hej mamma. Där är hon. Mamma gick med det. Men de måste ju fan visa då. Lägg ut på YouTube. Ja just det. Karl och Anke. Hur var det? Jag pausade innan. Crazy duck. Crazy duck då. Mamma måste komma med lite bilder. Det ser lite coolt när den bara lite attackerar oss. Nu blir vi bara mamma är samma på natten. Hon går lite så nära. Nu orkar jag inte med längre. Sluta.